klockorna vid Norskata kyrka har ringt in helgen. Imorgon firar vi apostladagen, en söndag som har rubriken I Herrens tjänst. Evangelisten Lukas redogör för hur Jesus kallade blivande apostlar. En gång när Jesus stod vid Genesarets sjön och folket trängde på för att höra Guds ord fick han se två båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått ur för att skölja näten. Han steg i den ena båten som tillhörde Simon och bad honom att ro ut ett litet stycke. Sedan satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sade han till Simon: ro ut på djupt vatten och lägg ut näten där. Simon svarade: mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något, men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Och de gjorde så och drog ihop en väldig mängd fisk. Näten var nära att brista och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knän och sade: lämna mig, Herre, jag är en syndare. Ty han och de som var med honom greps av bevan när de såg all fisken de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedaios söner, som hörde till samma fiskelag som Simon. Men Jesus sade till Simon: var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor. Då rodde de i land, lämnade allt och följde honom. I texten säger Jesus tre meningar. Det första han säger är en uppmaning: lägg ut näten på djupt vatten. Kanske prövar Jesus tro hos det han har utvalt. Kommer det, yrkesfiskarna, att göra som han säger? Resultatet av Jesu uppmaning blir tvåfaldigt: en väldig mängd fisk och bevan hos det som var med. Detta leder till det andra han säger: var inte rädd. Det här kan vi kalla en uppmuntran. Den tredje meningen Jesus säger handlar om ett uppdrag: fånga människor. Där kom marschordern: det är detta ni ska göra. Händelsekedjan i kallelsen blir alltså uppmaning, uppmuntran, uppdrag. Jesus använder sig inte av ett maktspråk, inga hotelser, och ändå lämnar de blivande apostlarna allt och följer honom. Vi alla kallade att vara i Herrens tjänst. Vi blir också uppmanade att ta emot vårt speciella uppdrag, och när vi gör det får vi samma uppmuntran av Jesus själv: var inte rädd. Det finns en psalm i vår psalmbok som talar om just hur Jesus utan hotelser, våld eller skräck kallar människor till att vara i hans tjänst ännu i denna dag. Jag tänker på psalm 431. Inte med makt, inte med våld och med maktspråk du råder.